Eller det finns ju de som kör med skydd och så kör de till december. Ja. Men det pallar inte jag. Nej, jag fattar. Det är stör frissan och sånt. Exakt, Travolta, det är den du vet. Så att det är brusch. Tja och välkomna tillbaka till en ny matvideo. Idag står jag här i köket med Dogge. Yes, Dogge lite upp mixen så vi gör det. Blau! Yes, och vi ska laga en riktigt god kycklingrätt med kokos. Okej, perfekt. Digger du kyckling? Absolut, bra kött. Bara att köra. Ja, ja. Perfekt. Kött, bra du som tränar. Ja, jag måste tänka på vad du äter. Jag älskar det. Men jag äter allt. Men det här går sjukt snabbt. Den här rätten tar typ 10 minuter att göra, 15 minuter att göra. Okay. Så det är något ni verkligen kommer att gilla. Och för alla er som kollar som vill ta er träning till nästa nivå, kika på länken nedanför så kan vi komma igång idag. Nu kör vi. Yes, nu kör vi. Let's go. Boom, brukar du laga mat? Alltså det här låter tjockskump, men min pappa var kock i 50 år. Så varje sportlov, påsklov så jobbar man i köket med min farsa. Mm-hmm. Så då tänkte jag, shit, om det inte går bra med musiken, jag kan läsa något med matlagning. Så jag läste in på restaurangskola till kock. Ja, du gjorde det? Ja. Vad var det för mat han brukade laga då? Nej, men då, alltså, på restaurangskola då var det ju mest husmanskost och sådär. Nej, men jag menar farsan, vad var det för, han hade restaurang eller? Nej, nej, han jobbade på restaurangen bara. Okej. Nu är han pensionerad. Vad var det för typ men av restaurang? Var, alltså, då var det vanlig lunchrestaurang. Okej. Men så var det, men... Så man är uppväxt i köket kan man säga. Okej, nice. Vad jag kommer göra här är att jag kommer slänga ner kokosen här i. Vi kommer ta i soja, vatten, vi kommer slänga in lite chili. Och sen ska kycklingen också koka i det. Hur mycket chili ska du ha då? Vi tar hela. Hela, okej. Okay. Hallå? Ja, jag kör. Gillar du starkt? Inte, jag är inte jättefan av starkt, men det är bra att äta starkt mat. Mm. Men det, jag tror ändå, i och med att det är så mycket mat så kommer det nog inte bli för starkt. Då lagade du mycket mat när du var yngre, speciellt? Ja, när jag var yngre. Så att nu när man är äldre, jag hatar att laga mat. Alltså. Alltså. Det är det värsta som finns. Jag köper mest mat såklart, för jag gillar inte att laga mat. Nej. Så helst bara skönt att bara köpa det klart, man serverar barnen, alla är klara. Sen beror det på, är jag i träningsmode, då är det ju, man måste tänka vad man ska äta. Så yeah. Du vet ju, du, 80% är mat. Det är inte träningen som är viktig. Yeah. Jag är gammal boxare, jag kan ju det där liksom. Mm. Men efter 6 barn, du vet, du börjar strunta i vad du äter. Ja. Det är lätt att följa med på all barnmat och hamburgare och allting. Ja. Men när du boxade, då var du noga med vad du käkade? Eller? Ja, alltid. Som boxare lär man sig att man kan allt om det där. Så det är inga problem. Jag tror det här kommer bli den snabbaste rätten vi någonsin gör. Jag märker att vi är ett bra team tillsammans här inne. Så du började med boxning innan musiken. Jag vet du sa det till mig. Min dröm var att bli boxare egentligen. Vem var din boxnings... Jag läste en bok med Muhammad Ali faktiskt. Muhammad Ali den största. Och när jag hade läst den så ville man ju bli som honom liksom. Och då började man på boxning. Sen rådde jag med mig till rap-SM. Och då kom jag 3 rap-SM. Och då bara shit, jag vill rappa, det var fett kul. Då blev det musiken som blev min grej alltså. Så nu har jag kört sen 1983 musik. Jag har kört alltså 37 år. Jävlar. Full rulle alltså musik. Det var länge. Du måste vara en av de längst aktiva då i landet. Inom hiphop, eller? Ja, det tror jag säkert. Jag håller ju fortfarande på. Jag kör nya album, nya grejer, nya turnéer. Mm. Jag kör hela tiden alltså. På grund av corona och sånt har du mycket blivit inställd? Ja, mycket har blivit inställd. Mycket har förlorats. Och sådär. Men folk gillar mig ändå, så jag har ändå fått jobb och sådär liksom, så jag är tacksam för det. Ja, men det är bra. Så det har varit nice faktiskt. Folk har varit glada liksom, och då är jag glad också. Tränar du något just nu? Jag tränar, nu har jag gått ner till 2-3 gånger i veckan. Nu missar jag en träning för att jag ska vara här. Jag sa att jag missar min träning för att jag ska vara här. Jag skulle köra boxning. Dubbla pass jag skulle köra boxning på Kampsportstadion, men jag får hoppa över det idag. Det är ändå fredag, det är lugnt. Vi kan bjuda han på lite matlagning idag. Exakt. Men så jag kör ändå liksom. Men det är maten, det är sockret. Sockret, bullar, kaffe, tårtor, chipsar. I love it. Du vet, och Pepsi Max på det. Är det det som är... Du vet, man sväller. Så jag är en periodare.
Jag är sådär bam och sen går jag in i en period, 3 månader, kör hårt. Strikt med maten, bam och jag står ett tag och sen tillbaka. Går det fort? När du väl bestämmer dig, går det fort? Ja, det går fort, Okay. Och när du börjar bygga och sånt, går det också snabbare? Ja, det märks direkt. Alltså, med kör några pass så ser man armarna direkt sväljer. Alltså, det är ju pumpen. Det finns där, du vet. Och jag såg att du gjorde något program nu nyligen, eller håller på att göra något racingprogram. Ja, jag är med i en racingprogram med 6 kändisar som ska lära sig köra racing. Kunde du köra innan? Nej, jag har ju bara kört bil själv och när vi var unga, vi kallbilar om vi säger så. Kan vi vem som kunde kalla dem snabbast. Men på den tiden var det så gamla Saabar, man tog rosen och körde iväg på 30 sekunder typ. Nu är det en annan ny bil. Men det här var snabba bilar liksom? Ja, det här var liksom rally, riktig racing. Bana. Ja, riktig bana och allting. Du gick det eller du får inte avslöja? Nej, jag får inte avslöja sådär. Men jag kan säga att jag är kultursnubbe. Jag är bättre att hålla på med musik och det. Ja. Alltså, jag är inte rallyförare någonstans. Alltså. Jag gillar dock motorcyklar. Jag tog min motorcykelkörkort för 2 år sedan. Ah, okej, hur var det då? Det var skitkul, men jag krockade med den förra året. Och hur känner du nu? Uppe i korsningen, Sveavägen, Kungsgatan. Du vet den stora korsningen. Ah. Så var det en bilist som åkte ut framför mig och bromsade in. Och kollade inte döda vinkeln. Och du vet, vi som åker motorcykel, vi är extra sårbara. För vi har inget skydd. Ja, nej, jag ser. Och du vet, och jag hade ingen ryggskydd heller. Ja, jag hade en t-shirt och jeans och en hjälm som man liksom... Du var Travolta på båge alltså. Alltså jag flög så här. Exakt. Min pappa var faktiskt i Karibien. Han var crossförare på tävlingen när han var ung och så här. Men sen berättade han att han ändå vaknade upp på sjukhuset. Då hade han hoppat i en tävling och hopp. Och sen kom inte ihåg någon mer. Han hade väl... Men cross är farligt. Speciellt när de tävlar. För då flyger de i luften. Så det hade jag nu aldrig varit. Jag har alltid haft den här storyn i huvudet att båge och cross och sånt, det är inte min grej. Alltså. Nu är man för gammal, ramlar man nu, alltså, det är kört. Alltså. Det är kört. Jag hade ju tur, hon sa ju det till mig på sjukhuset. Hon bara, du ska vara glad att du är ung för liksom, när du blir äldre, du kan bryta det här lilla båtbenet. Bara du tar det upp för snabbt och sänger. Så jag bara så här, shit, för att jag flög ju liksom 50-60 km i timmen på betong. Och landade och sen fick jag min motorcykel på mig och det var en sån här, har du sett Terminator, Arnold? Den han kör, en sån stor fet, väger 320 kilo, liksom sån Sons of Anarchy motorcykel, sån jury. Så fick jag den på mig. Så jag har faktiskt ett litet R här, men så nu har det lagt lite. Så du åker inte längre eller? Jag har åkt, men det är bara det att det är så svårt att få parkeringsplats här. Och det är lite så här, jag vill inte lämna min motorcykel ute liksom. Och plus nu är det liksom snart september. Vet du, i Sverige, du kan ju bara köra i 3-4 månader. Eller det finns ju de som kör med skydd och så kör de till december. Men det pallar inte jag. Nej, jag fattar. Det är för större frissan och sånt. Exakt, Travolta, det är den du vet. Så att det är brusch. Har du tränat nu redan på morgonen eller? Ja. Okej, du kör morgonpassen eller? Jag brukar köra på morgonen, ja. Ibland blir det på kvällen om jag inte hinner på morgonen. Men jag gillar att få det gjort. Ja, så du har hela dagen framför. Då har jag hela dagen framför. För annars blir det ett moment. Ska jag hinna träningen? Ska jag hinna träningen? Och sen om jag inte hinner. Jag är en sån som kan få ångest om jag inte hinner. För att jag är så van, det är en del av mig. Och då blir det så här, fan jag har inte fått. Det är samma sak här, jag är rutin på att träna. Jag mår bra att träna liksom. Ja, och då kör du 2-3 gånger i veckan nu? Med PT eller själv? Nej, jag kör både och. Både PT, själv, grupp, all. Jag kör all träning. Styrketräning. Men sen har jag börjat nu på Tullinge Muay Thai skulle rekommenderas. Fett thai-boxningsklubb om du gillar thai-boxning. Du vet vad, jag har aldrig testat det men jag har alltid velat göra det. Men det är bra, du rör dig mycket och det, alltså, hela kroppen får jobba. Jag gillar det faktiskt. Faktiskt. Så det är bra liksom. Och du vet, jag är inte 20, jag är 45 år du vet. Så att sitter mycket i bil, kanske inte äter alltid så nyttigt. Känner du att det har blivit lättare för din kropp att lägga på sig? Ja. Efter 35, det är en här, efter hur gammal 35. Är du? Jag är 29. Efter 35, det hände någonting. Jag har alltid varit smal hela livet. Jag var alltid som en pinne, du vet. Men efter 35, då var det chipspåse, boom. Det innan jag kunde äta vad som helst, det är inget problem. Men efter 35 så märker jag direkt när jag äter socker, jag känner det också. Om jag inte äter socker och går och tränar, då är jag mycket starkare. Om jag äter socker dagen innan och sen går jag träna, jag känner hur sockret verkligen har gjort min kropp trött. Det går saktare allting. Nu är jag 10-15 kilo övervikt, så det lyfter man ju med sig också. Man känner det, man orkar inte lika... Än när man väger mindre. Jag är en pendlare. Ena dagen jag är 85, sen kan jag träna hårt och gå ner till 75. Vad ligger du på nu? Nu ska jag nästan närma mig 90 tror jag. Så jag vågar inte väga mig, men det är nära och det är alldeles för mycket för min kroppsvolym. Vad vill du ner till?
Min matchvikt är 75, så jag vill alltid ner till 75. Mm. Men det blir svårare och svårare. Men det handlar om maten. Det är bara det det handlar om. 80% vad jag stoppar i mig. Och jag älskar skräpmat, bror. Choklad, chipsar, Pepsi Max, hela. Bara bomba i mig. Bara wow, kolla tv och inte röra mig någonting. Det är klart man sväller, du vet. Du, när det är semester, då är det lättare att liksom käka glassar och allting. Ja. Sen när man kommer tillbaka till säsongen igen, då får man börja köra hårt. Men du kör bara gym, eller? Ja. Du kör bara pump. Jag har ju ett program som heter Fit på 15. Ja. Det är så här hemmaövningar. Ja. Och då behöver du ingen utrustning. Och ja, då är det typ olika typer av övningar. Det kan vara burpees, det kan vara sådana kick-throughs. Som bränner fett och gör dig smidig. Ja, exakt. Utan liksom sån. Jag kan tänka mig att det är en grym träningsform om du är boxare eller thai-boxare. Ja. För då du blir inte stel av det. Nej, smidigare. Det rör dig helt tiden. Och styrketräning, du blir lite stel. Ja, det blir stel. Så. Tror du att du någon gång hade, eller har du gjort, skrivit en bok? Jag har inte skrivit en bok helt själv, om man säger så. Jag har gjort barnböcker, jag har gjort grillbok, världens bästa grillbok med Doglito. Mm. Jag har gjort, det alltså finns med olika recept? Olika recept och fan så. Nice. Sen har jag gjort, vad heter det? Det är något jag har gjort med Kim, Vera Butro och Norberg gjorde en biografi om mig. Som heter Ibland vill man bara försvinna. Så det finns några böcker. Latin Kings portfolio, Latin Kings texter. Men jag har inte skrivit någon bok sådär helt. Jag har alltid tänkt att jag ska göra det. Men i och med att jag rör mig hela tiden. Här, där, bam, bam. Jag har inte fått ro att sätta mig ner. Nej. Så kanske åldern måste komma in lite mera. För jag har mycket att berätta. Alltså. Exakt. Du, när jag skriver mina rhymes. Jag kör fortfarande rhymebok. Med blyerts och penna och sudd och sådär. För 2-3 år sedan var jag och kollade på Miami Dolphins, amerikansk fotboll. Då hade de ett lotteri. Då hade de så här en så här collegeblock med deras loggor. Jag bara, den där måste jag vinna. Så jag vill skriva mina rhymes i den där. Så vann jag, men jag vann någon annan grej. Oh. Jag bara, please, I want to change to this thing. Och de bara, okay, you can do that. You know. Så fick jag byta. Jag bara, yes. Dunder, vet du vad? Det här är färdigt, nu tycker jag vi käkar. När kommer du vara ute och uppträda igen, eller är du det? Jag uppträder redan, jag är ute nu och spelar, uppträder. Hur är det? Kan max vara 50 pers i publiken? Ja, de har fortfarande sina regler liksom. Mm. Ställena får anpassa sig och göra det bästa de kan liksom. Ja, ja, ja. Men jag har förlorat många spelningar på grund av det här, men det kommer... Mm. Alla har förlorat något, så det är bara att kriga vidare. Det kommer att öppna sig snart, så får vi köra liksom. Mm. Så det är lugnt. Kör du själv då, eller? Jag uppträder själv. Jag gör mina egna låtar, upp till dig själv. Och jag har ändå 14 album att ta ifrån, så att det finns ju material. Så det är så jag gör en mix av allting liksom. Nu när du har så många album, har du personligen något som är ditt favoritalbum? Ja, mitt favoritalbum är faktiskt mitt senaste, som är Drömmar om Hälsingland. Den här visskivan som jag gjorde. Jag tycker den visar mig en annan dogge, men också visar mig storhet som musiker. För när man gör bara rap, det är lätt att man blir förknippad bara med rap. Och då blir bara rap-publik och så här. Den här kan alla lyssna på och gilla på något sätt. Andra typer av människor som inte lyssnar på rap. Och det tycker jag är kul. Det är inte viktigt att bli känd eller rik eller någonting. Kanske när man var ung tyckte man wow. Men när man blir äldre så är det viktigt att liksom beröra folk. Att de tycker att det här var riktigt bra. Det är det som gör mig glad. Mm. Så den är en sån skiva skulle jag säga. Oh. Jag har fått en helt annan publik liksom. Fan vad skoj ändå. Ja, det där är kul. När så äldre människor som bara det här tyckte jag var riktigt bra. Alltså. Aha. Så man bara wow, så kul att du gillade det. Den finns på Spotify, kolla den eller YouTube. Drömmar om Hälsingland. Och känner du att du kommer göra mer sån typ? Ja, jag har en skiva nu som kommer 2 veckor upp på Spotify. Mm. Där tolkar Björn Afzelius och där den heter Vem kommer ihåg Affe? För Björn var lite idol när jag var liten och sådär. Så att då tolkar jag honom och han gick bort 93 tror jag någonting. Så att då, eller om det var 98, jag kommer inte ihåg det. Så jag gjorde en skiva så den kommer komma nu. Så jag fortsätter lite på den grejen. Mm. Och då gör jag med hans band. Det är häftigt att hans band spelar alla låtar. Men du spelar instrument? Nej, jag spelar instrument. Jag är bara sångare. Ja, men har du gjort det? Nej, aldrig. Det blev aldrig så. Jag skulle vilja spela trummor. Men då ville min brorsa också spela trummor. Så då mamma hade inte råd. Så ingen fick spela. Ah. Så att då, för då på den tiden var det en show som hette The Muppet Show. Även om du kommer ihåg den. Mm. Men då hade de en trummor som hette Animal. Han var helt vild. Så man ville vara som Animal. Typ. Man tyckte han var så cool liksom. Så att jag har sjungit 37 år nu, så det blir säkert 20 år till.
menyer, skivor, låtar, allting jag på. Jag älskar det jag gör. Liksom. Du känner att du kommer ändå vilja fortsätta med musiken längre? Ja. Men musik är svårt. Det är en ny tid nu. Vi lever i en ny tidsålder. Mm. Så det är en annan tid. Så jag försöker anpassa mig, lära mig mycket med allt det här med poddar och allting, du vet. Så. Känner du att det var bättre förr eller gillar du som det är nu? Alltså, då man var en ung och det var annorlunda. Man skulle ha skivkontrakt, man skulle spela in studio. Och det var ju en annan kamp, om man säger. Mm. Idag kan man spela in en skiva i köket med datan. Det har liksom ändå så. Och det tycker jag är jättefint. Liksom. Men jag kan ändå tänka mig att när du först slog igenom, då kan jag ändå tänka mig att de artisterna som hade hållit på i två decennium då sa samma sak. Det är en ny tid nu. Eller hur? Ja. Det är alltid en ny tid. Varje decennium är fast, fast musiken har ändå ändrats mycket för att tekniken har ändrats väldigt mycket. Förr i tiden kunde verkligen bara musiker göra musik som var skolade eller hade liksom... Som jag såg en... Nu för tiden kan alla göra musik. Alltså, vi kan göra en låt med dig och det blir en hit, förstår du? Och du? Ja, du borde göra en låt. Alltså, alla som vill synas och varför de gör en låt och får uppmärksamhet kring det. Så, för datan hjälper till så mycket. Det är ett som bra verktyg som inte fanns när vi var små. Yeah. Alltså, jag skulle önska att vi hade en data när vi var små. Då slapp vi springa efter massa onödiga människor som inte behövs idag. Det är som jag såg på Netflix en dokumentär om hiphop på fyra olika delar. Det var så häftigt för att idag till exempel när man tänker DJs så har de ju värsta, de har ju en dator, de tankar ner en låt, den är direkt inne, de mixar och sånt. På den tiden på 70-80-talet, de visade sig Grandmaster Flash och när de mixade de var tvungna att ta ett sound kattade och loopade hela tiden. Ja, exakt. Det var mycket svårare. Du hade inte typ höller utan du var tvungen att scratcha samtidigt. Ja, de tejpade och fixade. Sen kom ju han på att han kunde göra crossfader. Innan fanns inte ens det där. Exakt. Så det var en helt annan tid. Idag gör ju datan allting. Liksom. Det är så lätt idag, du vet. Men då, det var en annan tid. Jag växte ju upp med det där. Och det var också en härlig tid. För då hiphop var, skulle jag säga, väldigt levande. Då säger jag håller på med hiphop. Wow, det var liksom... Idag är det så vanligt. Idag gör alla hiphop. Ja. Eller alla lyssnar på hiphop. Även om de inte är hiphopare. Det är så, den är lika stor som vanlig popmusik. Liksom. Så att det... Jag kan tänka mig lite som nu när du körde det här bilprogrammet. Mm. Det är samma, måste vara samma för en racingförare. Mm. Typ bilarna de körde på 70-talet, det var mycket mer bil. Du vet. Nu du vet, du sätter dig, det är nästan som du sitter i en robot som styr allt. Det är en data. Det är en dator som styr, du växlar här. Bla bla. För var det sån, du vet, det var lite mer... Exakt. Om du vill vara med i framtiden, du måste vara redo för förändring. Så är det, du kan inte tro att det ska vara som förut. Och jag vill förändras, jag vill lära mig. Det är skitbra. Så jag tänker alltid så. Grymt. Men nice, det här nya albumet som du droppar, det kommer om 2 veckor. Ja, någonting sånt. Vad heter det, sa du? Den ska heta Vem kommer ihåg Affe? Det är tillägnat till Björn Afzelius, där jag sjunger hans låtar, tolkar om. Och sen har någon egen låt med också. Och jag gör det med hans band, Globetrotters. Så det är väl prog, pop, svensk popmusik liksom. Men sen håller jag på att jobba med nu också en tung rapalbum. Så att rappen kommer jag också göra. Så att när kommer den? Jag skulle säga tidigast till jul kanske. Okay. För det är mycket kvar. Eller... Så det är en bra julklapp? Jag hoppas det. Man brukar alltid säga det, men sen kommer julen så jävla fort. Så bara, shit. Grymt. Och alla som tittar, var kan de hitta dig? På Instagram? Ja, Doglito Fischer på Instagram. Douglas Doglito Leon på Facebook. På blogg, bloggelito. Bloggelito. Ja, ta min blogg också. Det händer grejer där hela tiden. Jag försöker lära mig att vara aktiv och bara kicka ut det så mycket man kan. Alltså. Det är bra. Super. Jävligt kul att ha det här. Tack hoppas så mycket. Hoppas ändå du diggade maten. Ja, tack så mycket för maten. Nyttig mat. Man blir stark, bara kicka ut den. Bam. Bam. Och tack så mycket för att ni kollade. Ta hand om varandra, ha det bäst. Ciao.